Kom igen. Bra på er. Ja! Grymt! Bra David! Jättebra spänst där. Mycket bra. Så jag fokuserar. Ja, kom igen, kom igen! Pusha på, sa jag! Framlänges! Jag vill att ni springer framåt! Inte baklänges! Framåt! Kom igen! Framåt! David, framåt! Kom igen! Woho! Bra, David! Kom igen! Och hårt ner! Härligt! Kom igen! Så ja! Fantastiskt bra! Yes! Bra, Melissa! Nästa station! Bra, Barbro! Så ja! Ska kännas i magen! Bra, grabben! Så ja! Så ja! Kom igen, kasta allt du orkar nu! Barbecue! Kasta på mig nu! Fan! Härligt! Barbro, kasta mot mig nu! Bra! Grymt! Så ja! Så där ja, titta! Grym stark! Bra. Bra jobbat! Du älskar detta, eller hur? Du älskar detta, eller hur? Men kom igen! Mekata jump, jump. Love when it jump, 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 jump. When as a jump, jump. Make body jump, jump. Kom igen, kom igen! Du orkar, kom igen! Bra, Melissa, kom igen, Melissa, kom igen, Melissa, kom igen nu då! Så ja! Bra, Melissa, kom igen, Visa Josefin vad hon missar, kom igen, visa henne vad hon nu missar! Titta Josefin vad du missar! Grym, kom igen! Härlig jobbar, Barbro, så ja! Snabba fötter! Fyra, om du får nå mig, når du mig eller? Vad springer du för ingenting eller? Hallå eller? Titta på mig, ge min hand. Ja, jag behöver hjälp. Ajajajajajaj. Kom igen grabben. Så ja, längre ner. Så ja. Där ja. Så ja, kom igen. Så ja, nu snackar vi. Så ja. Bra där. Grymt. Bra där. Kom igen, kom igen, kom igen. Vi får se om du når. Ni tar min hand. Tar ni min hand. Hallå. Alltså, vad gör du för nytta och springer om du inte når min hand? Kom igen, nå min hand. Ja, kom igen. Rena Rocky av dig. Ah! Så ja, tiva!
Kom igen, han ska få det jobbigt, så ja! Bra varvbror! Så ja, ta emot! Känns det bra, Isabel? Ja. Känner du dig stark? Ja, det är lätt alltså. Ja. Grymt. Bra där. Bo! Stoppa henne! Stoppa henne! Stoppa tjuven! Kom igen! Det ska kännas! Bra där, bra där. Så ja, bra löparsteg där. Så ja, kom igen. Nu är det jobbigt. Så ja, det ska kännas. Härligt! Så ja, kom igen. Så ja, grym är du David. Hur är det här? Är det bra? Ja, det är bra. Känns pulsen bra? Ja. Härligt! Bra gänget! Så ja, kom igen! Du kommer visst någon vart! Grym är du, Melissa! Kom igen, David! Stoppa henne! Varje tisdag är ni välkomna, 7:45. Alltid olika övningar. Pendlar vi. Känns det bra, David? Ja. Här fick jag vara med den här gången och träna lite mage. Det är alltid trevligt. Man kan ju flytta lite om man vill. Hej gänget, jag ska fråga dig en sak. Vad är en timme? Ingenting! Vad är en timme? Ingenting! Är ni trötta? Nej! Det är bra det!